Hej, mitt namn är Rebecka Nordström Graf och jag är bilddidaktiker på Göteborgs universitet. Jag ska visa er lite hur man kan arbeta med bild inom Virtue. På den tiden jag var lärare på högstadiet så jobbade vi ämnesövergripande. Framförallt tyckte jag att det var spännande att jobba med de naturvetenskapliga ämnena och bild. När man jobbar visuellt så är fler barn inkluderade. Dels finns det ett ytterligare språk att använda sig av, men det är också att vi visualiserar det vi tänker, våra tankar och idéer. Det är jättespännande tycker jag. Jag är också utbildad arkitekt och började hela min utveckling av att jobba visuellt i skolan med demokratiprojekt när barn skulle vara med och bestämma om hur en lekplats eller ett klassrum skulle se ut. Och då såg man att idéerna blev så mycket tydligare när barnen kunde använda sig av bilder för att visa hur de tänkte. Och ur det startade jag min egen forskning som handlar om det vidgade språket kan man säga. Det som kan vara svårt när man ska avbilda det man ser på skivorna är dels färgtonerna. Sen kan det vara svårt också att veta hur starkt man ska rita när någonting är mörkt och när någonting är ljust. Ska man göra en linjeteckning eller en färgstudie till exempel av en sån här växt? Hur förstår jag en anemon? Jag ska visa några knep och tankar kring hur man kan framställa bilder. Om jag ska teckna något som jag vill lyfta fram särskilda detaljer så kan jag använda linjeteckning. Och då kan jag jobba med överskärningar. Till exempel en havstulpan. Jag kan trycka i särskilt starkt detaljer jag tycker är viktigt. Om någonting ska ligga längre bort så kan jag använda tunnare linjer. Och vill jag förstärka att någonting ligger extra långt fram så kan jag använda ännu tjockare linjer. Så förstår jag att de här ligger längst fram i bilden. Det kan jag också göra när jag ritar till exempel något som växer slingrigt. Så kommer ögat läsa såklart att det här ligger bakom det här strået. Och om det är svårt att teckna till exempel med en tuschpenna så här så kan man ju absolut prova att jobba först med blyerts och skissa. Och då kan jag ju också sudda om jag tänker att det är svårt. När man gör en studie kan det vara svårt att veta exakt hur jag vill att de här mellanrummen ska bli. Man kan också jobba med blyerts helt och hållet och med skuggor. Om vi skulle fortsätta på temat musslorna här till exempel eller snäckorna. Det som är viktigt när man gör linjeteckningar det är att faktiskt linjen, att man är noga med att se hur den går. För det är den som beskriver formen som rund eller välvd. Och här kan jag ju jobba med skuggor. Skuggor är ganska svårt att jobba med. Särskilt om ni tittar i en stereolupp där ljuset kommer från, det är svårt att säga från vilket håll ljuset kommer. Med blyertsen kan man också välja det som är, om vi skulle jobba med den fast med blyert så skulle jag kunna jobba med starkare, mörkare linjer och ljusare. Det blir samma effekt som en tjockare
en tunnare penna att jobba med ljus och mörker. Om vi tänker oss att vi skulle se den här växten till exempel. Så när man ritar, det kan vara faktiskt svårt att bara göra raka linjer och man är ovan att rita. Men att börja i en liten del och faktiskt studera att det där, den här finns det ett långt streck, det ser jag. Sen ser jag att där kommer en liten bit här som svänger. Och så ritar jag till den här så nej, det blir lite fel här. Och detaljerna är ju så oerhört viktiga om jag faktiskt ska förstå hur växten växer. Och helt plötsligt ser jag att den här kommer därifrån. Den växer ut här. Och så lär jag mig att se hur den här växten faktiskt ser ut. Och efter den kommer nästa tråd här. Det här kan ju också vara något som man vill göra som en färgiiaktagelse. Mycket i naturen tolkar vi utifrån vilken färg det har. Precis som vi ser om en människa ser frisk eller trött eller sjuk ut. Som man ser på hudfärgen så kan man ju också se det på växterna. Var de växer så blir ju färgerna olika och vilken näring de har tagit upp till exempel. Jag ska visa lite om färg och för att man ska våga jobba med färg så ska jag ta något om färglära också. Färg. På svenska använder vi ordet färg till både materialet och det vi ser. Om man tänker sig att färg är någonting som vi har blandat till, som vi har i en burk, som vi kan måla med en pensel. Eller om vi tänker att färgen är något vi ser med ögat, så är de lite olika. På engelska så heter det color och paint. Det vi ser, det är saker som vi kan prata om som rött och blått och gult och vi har massa olika namn för dem. Men det färgen består av är ju alltid ett pigment. Och det kommer ofta från naturen eller kemiskt framställt. Och det är ju ett pulver som måste blandas med något. Och då får man använda ett bindemedel. För att lösa upp färgen sen som man har gjort i ett bindemedel, då behöver man ett lösningsmedel. Alla färger som vi använder kallar vi efter bindemedlet eller lösningsmedlet. Vattenfärg löser vi upp med vatten. Oljefärg har vi bundit ihop pigment med exempelvis linolja. Jag tänker nu visa en form av vattenfärg. Dels för att det bindemedlet och lösningsmedlet som finns i dem är inte så giftiga som det passar bra att använda i skolmiljö. Enligt Goethes färglära från 1700-talet så finns det 3 grundfärger. Gult, som brukar betecknas Y internationellt, för yellow. Vi har rött, eller red, och B för blå eller för blå. Av de här 3 färgerna kan man blanda alla färger. Nu är det ju bara så att i naturen så finns det inte rent gult, inte rent blått och inte rent rött. Det finns olika röda toner som den här går lite mer åt gult.
det går lite mer åt blått. Den går, oj vilken konstig färgåtergivning nu är. Den här går lite mer åt rött och den går lite mer åt grönt. Den är aningen grön, den är aningen gul. Om jag blandar gult och rött, då får jag orange. Om jag blandar blått och gult, då får jag grönt. Och om jag blandar rött och blått, får jag lila. Om jag däremot blandar lila och gult, så får jag brunt. Och om jag blandar rött och grönt, får jag brunt. Om jag blandar orange och blått, får jag också brunt. Det är egentligen utmärkt om man ska måla saker som kommer från naturen som ofta inte innehåller de allra klaraste färgerna. Så vad betyder det då att pigmenten är lite olika? Jag ska försöka visa det lite. Här har vi ett rött pigment som det är lite blått i. Och sen har vi ett rött pigment som det är lite gult i. Det ser lite mer orange ut den där och den lite mer lila. Vi har också en gul som det är lite rött i. Inte mycket alls. Vi har en gul som det går att dra lite åt grönt. Vi har en blå ultramarin som drar åt rött. Och vi har en turkos här som förstås är en blå som drar mot grönt. Oj, den var simmig den färgen. Trycker ut lite mer. Nu sa jag ju där att om jag ska blanda en orange här och jag använder den gula som drar lite åt grönt och den som drar lite åt blått, då får jag ju med lite komplementfärgen i det. Då kommer den bli lite brun och lite oklar. Detsamma gäller om jag ska blanda en lila här, om jag använder de två för att blanda lila, eller de. För de här innehåller ju lite gult. Det blir alltså brunt i den. Nu ska vi se. Nu använder jag en pensel här och lite vatten. Om jag gör en grön av den. Och den här. Så blir den lite mossgrön. Just för att jag har fått i lite rött. Men om jag använder den här. Och den mer turkosa. Så får jag en mycket klarare grön. Detsamma gäller här om jag ska göra den lila. Att om jag har den här röda som det är lite gult i. Den här blåa som det är lite gult i därifrån. Så får jag bara något grått här, gråbrunt. Och inte särskilt lila. Medan om jag använder mig av den här blåa. Och den här röda. Så får jag en klar lila ton. Det som är viktigt att veta med de här pigmenten som faktiskt kommer från naturen eller är kemiskt framställda, det är att när man blandar färger för att få riktigt klara toner eller att man vet varför det inte fungerar, så man kan hjälpa sina elever att få rätt färg. Sen är det också så att när jag vill få bruna toner så kan jag verkligen använda mig av de här kunskaperna att få i lite av komplementfärger. Om jag vill göra en brun nu, då skulle jag alltså kunna använda lila och gul, sa jag. Ja, och då får jag en brun. Att våga blanda de här färgerna för att få det som vi såg i vårat
mikroskop eller våran stereolupp. Att inte vara rädd. Men det behövs också att man har tillgång till flera pigment för att faktiskt kunna få fram alla nyanser. Och de här bruna tonerna är väldigt svåra att få till om man inte då har pigment. Som är både en röd som är både drar åt gult och en som drar åt blått till exempel. Sen i experimenterandet så brukar ju barnen vara väldigt duktiga på att få fram de toner de faktiskt vill ha. Och att man faktiskt tittar riktigt vilken färg jag vill göra. Den är väldigt röda. Om jag nu har fått den här och den är alldeles för röd, då är det ju inte svart och vitt i första hand man vill plocka i, utan då grönt. Om jag tar i lite grönt så blir den mindre röd. Så, komplementfärgen, alltså den som är tvärt mitt emot i färgcirkeln. Den blåa. Den gula. Den röda. Blandas gult och rött till orange. Blandar gult och blått till grönt. Blandar blått och rött till lila. Och då blir den lite rödare kanske. Och mörk för er. Och för att göra brunt. Rött och grönt. Ju brunare, ju grönare jag har det, desto brunare blir tonen. Nu blir det väldigt mörkt för er här. Men vi tar gult och blått. Orange och blått. Så jag repeterar alltså. 2 gula pigment, ett som drar åt grönt och ett som drar lite åt rött. För att det finns inget rent pigment som är så gult som vi kan se. Om vi säger att en färg är rent gult så ska man inte kunna se något rött eller något grönt i den. Det var det som jag på engelska kallade color, det är hur vi uppfattar det. Men paint är alltså pigment från naturen som inte kan bli rent gula. Och detsamma gällde för det röda och för det blåa. När jag då blandar lila så tar jag dem. När jag blandar grönt tar jag dem. Och när jag blandar orange tar jag dem. Om jag vill ha klara färger. Ville jag ha lite mer bruna nyanser kunde jag alltså använda primärfärgen röd med komplementfärgen som är tvärs över färgcirkeln grönt. Så kunde jag få brunt, blått, orange, gult och lila. Vi pratar ju om att få olika djup i bilden, vad som ligger närmast och vad som ligger längre bak. Och att man kunde jobba med starkare linjer och svagare linjer. Eller att trycka i mer med blyertsen och rita tunnare här. Att man också kan jobba med överskärningar, att den obrutna linjen här, att den gör att vi tycker att det känns som längst fram. Man kan se det till exempel på om jag skulle rita en sån här, jag tar en annan penna förresten. Såna här, om jag ritar att det här är en soffa till exempel. Sett framifrån. Så skulle jag kunna säga till ett ganska litet barn och fråga var ligger, kan du hitta några bollar i den här soffan? Och det är ju inte en hel rund form det här och inte det. Men eftersom den linjen skär så tror vårt öga att den här cirkeln försvinner bakom här. Precis som där. Och det är samma princip när vi gör linjeteckning med stråna. Självklart att ögat läser att den här linjen ligger
framför den som är bakom. Som blir avskuren här. Därför är det extra viktigt när man tecknar av någonting man ser att vara noga med att inte bryta de här linjerna som ska ligga framför och bakom. För att bli extra tydlig i det man vill berätta. Ett annat sätt att jobba med det som ligger framför och bakom, vi ser nu har jag ganska smutsiga färger där, men det är att göra, det kallas luftperspektiv. Och det är till exempel om vi hade ju ett rödbrunt gräs här förut, eller alg kan man säga. Att om det här, och så vill jag ha en bakgrund bakom där, eller att en röd del ligger bakom, då kan jag göra den svagare i färg. Det är också ett sätt att göra ett perspektiv, att förstå att det ena ligger bakom och framför. Alltså att det här är kulörstarkare än det. När man tittar på ett landskap så kan man ju se att bergen blånar i fjärran. Att skogen först, om man tittar på ett landskap, är grön. Men om jag ser längst bak i fjärran så blånar bergen. Det är för att olika färger har olika räckvidd. Och rött och gult och grönt försvinner mycket fortare än blått. Så man kan också lägga lite kallare toner bakom, kan också göra att man skapar ett perspektiv. Men framförallt också måla tunnare. Med vattenfärg använder man ju mer vatten. Inte använda vitt, därför det vita pigmentet gör att det blir lite grått. Utan med vattenfärg använder man ju faktiskt just pappret som den vitaste. Ja, det var några tips för hur man kan hjälpa till att vägleda hur ens elever kan jobba med färg. En annan sak som är viktig när man jobbar med att titta på detaljer och att återskapa färger, det är ju att man verkligen förstår att det här inte är en bild som vi gör för att den ska bli fin och vacker, utan för att vi gör det för att förstå. När man tar upp CD-skivorna så kan man ju få se de mest fantastiska saker. Mönstret av hur havstulpanerna har vuxit. Samlingen av hur musslorna lägger sig tillsammans. Eller anemonens små armar. För att skärpa sin blick. För att förstå det vi ser kan det vara ett väldigt bra redskap att jobba med, att teckna eller måla. För att ge det längre tid att förstå det man ser. Vad man behöver känna till som pedagog, det är att processen att skapa en bild av det vi ser tar lite tid. Det finns svårigheter både med att återskapa textur. Hur ritar jag så att jag känner att det här blir blankt? Många saker i vattnet är ju blanka, till exempel. Eller hur får jag fram färger? Hur får jag fram skuggor? Det är inte så lätt. Och om man jobbar med mindre barn så vill de gärna rita det de vet, inte bara det de ser. Det kan till exempel då, byter jag bild här, vara svårt att rita musslans form så som den faktiskt ser ut när jag tittar i min stereolupp eller USB-mikroskop. Därför jag vill rita den från sidan. Därför att det som vi kallar inom bild signifikativa drag, det som gör att vi känner igen musslan egentligen, kanske är just den här formen. Och då kanske det är också så att vi allra helst skulle vilja berätta att den går att öppna. Så att om jag skulle berätta hur en mussla ser ut, och då kanske jag också vill veta att den växer på ett visst sätt här utifrån. Men då, för att få den formen till att bli den här som vi ser,
Det tar ganska mycket energi att få till de här linjerna och förstå hur musslan sitter ihop med hinnorna här och ränderna. Så låt det ta lite tid för dina elever att göra de här studierna. Men den kunskap man förstår om hur saker växer, hur musklan sitter ihop, gör också att det ställs nya frågor kring vad är det jag ser. Det är också så att det kan vara så svårt att faktiskt göra en bild av det som ligger bakom. Det är inte så lätt, men det finns knep. Man måste inte vara bildlärare för att jobba med att visualisera och arbeta med bilder i något annat ämne. Däremot finns det vissa saker som man kanske måste känna till om bildspråk. Bilder anses ju både vara enkla och väldigt komplicerade. Å ena sidan kan man säga det är för simpelt med en bild här, jag måste kunna använda ord för att berätta. Men ibland säger jag, nej, den här bilden är alldeles för avancerad för att jag ska förstå den. Det är ju precis som med det talade språket eller det skrivna språket eller matematiken, att allt finns på olika nivåer, från det enklaste till det mest komplexa. Men vad vi kan säga om bilder är att när vi pratar om att de är ibland motiverade, betyder att vi kan se vad bilden föreställer. Ett hus. Det kallar vi för ikon eller ikonografiska bilder inom semiotiken. Men om vi ser till exempel ett berg och så ser vi att det sticker upp något där. Ett tak med en skorsten och rök. Det kan vi kalla index. Vi förstår att det är ett hus där. Vi ser det inte. Vi kan lista ut det. Det indikerar på något. Det är ett index. Men sen har vi också saker som är symboler som vi måste lära in. Till exempel, nu vet jag inte exakt hur den här bilden ser ut, men den här som är symbolen för vandrarhem. De flesta som har bott på vandrarhem har inte gjort det i skogen med en gran. Man kanske har varit i en stor stad eller till och med bott på en båt. Vi måste lära oss att det här är en symbol för ett vandrarhem. Det här är också viktigt att veta att när våra elever framställer bilder så kan det både vara att det liknar något, eller att vi förstår och listar ut en historia, eller att vi använder färdiga symboler. Till exempel att man gör symbolen för pojke och flicka som på toalettdörrarna. Och då använder vi ett enkelt språk för att snabbt rationellt berätta. Men vad vi har gjort nu när vi tittat på hur man kan studera saker, för att titta faktiskt på hur det ser ut. I läroboksböcker så kan man till exempel se illustrationen för hög och låg tyngdpunkt så här. Och jag jobbade med en NO-lärare som sa att mina elever förstår inte den här bilden. Så jag brukar rita så här istället. Ett litet huvud och jättestora skor. Det här är en man som står väldigt stadigt på jorden och inte välter så lätt. Men om jag däremot har en person med väldigt stort huvud och små fötter så kommer han väldigt lätt att ramla. Som sa, det här förstår mina elever på en gång. Men varför förstår de inte den? Och då kan man se två möjligheter. Det ena är att man inte förstår att det finns en baslinje här. Så att man faktiskt bara ser det som trekanter som man kan vrida hur man vill. De har ingen botten. Ungefär som jag kan vrida runt de här prickarna. Ja, då förstår jag inte vad som är upp och ner om jag tror att jag ser det ovanifrån. Vissa barn ser det här som symboler och
som pilar. Och då tror man att det här är pilar som visar uppåt och neråt. Och då blir det låg tyngdpunkt och det är hög tyngdpunkt. Jag berättar det här bara för att visa att det är ganska komplext med bildspråk. Det betyder inte att du som pedagog inte ska våga jobba med bilder. Utan bara ha förståelse för att det finns olika sätt att berätta. Ibland använder barnen skämtteckningar för att berätta. Alltså ett visst symbolspråk, ett visst tidigare språk de kan. Ibland studerar de precis som det ser ut. Det handlar varken om fint eller fult utan att du som pedagog försöker förstå vilket språk barnet använder. Vad berättar du? Varför berättar du? Hur berättar du? Ställ nyfikna frågor. Säg inte att saker är fina och fula. För då blir det en värdering kring vad som är bra och dåliga bilder. Det viktiga är att det man försöker berätta, att man kan kommunicera det. Och så ökar vi förståelsen för det vi tittar på och för vår omvärld. Jag har en minnesbild från min universitetsutbildning i botanik. Där hade vi en lärare som vi tyckte var jättekonstig. För han ville ha oss till att rita av det vi tittade på i mikroskopen. Och det var ju enorma mängder som vi tittade på. Och inte bara det vi såg i mikroskop utan även när man höll plantor i handen. Till på köpet så triviala saker som en morot skulle vi rita av. Och vi kunde inte fatta vad han menade. Och han sa gång på gång till oss att det ni inte har ritat, det har ni inte sett. Och det tog lång tid innan jag fattade, jag kanske inte har gjort det ens idag, vad det egentligen innebar. Det fungerade, men hur det funkade, det fattade jag att Rebecka förklarade för mig. Vad var det som hände? Ja, man kan väl säga så här, att när man ska göra en bild, då brukar man säga att om jag säger att jag ska rita en häst, då går jag och tittar hur en häst ser ut, eller hur? Och funderar hur den ser ut för att jag ska göra den till bild. Och man kan säga att det här är tvärtom. Att du gör en bild för att förstå vad du ser. Men hur då tvärtom? Tänker du alltså att jag inte... Du ser inte, när du ritar så händer det någonting att du förstår hur någonting växter. Okay, till exempel om du ritar en planta och du ser nervtrådarna gå, så börjar tankar. Det händer någonting med hur du tänker i kunskapen när du får det också visuellt. Och när du förstår hur en gren, nervtrådarna går i en gren utåt. Och på samma sätt så ställer du dig nya frågor när du tecknar och hittar i detaljerna. Och i början så kanske man inte ser detaljerna. Du vet inte vad du ska titta på, men helt plötsligt ser att en detalj härstammar från en annan detalj eller upprepar sig, så skapar det nya frågor. Och då skapar man också bilder av kunskap. Varför ska vi rita och måla när vi kan fotografera? Vad är det som gör skillnad? I en fotograferad bild kommer allting med. Men i den bilden som vi berättar själva, där väljer vi vad som är det viktiga. Vad jag har upptäckt, vad jag vill att du som betraktare ska titta på. Till exempel, om ett barn har lärt sig om ekorren, så kanske det är just att den har den stora svansen. Eller att den har tofsarna på öronen. Eller att den har små händer som den kan äta och hålla nötterna med. Eller att den har stora starka ben att hoppa med. Som är det viktiga som jag har lärt mig. Och när jag återberättar det i bild så berättar jag faktiskt om det jag faktiskt kan om ekorren. På det sättet kan jag också som barn berätta för ett annat barn om vad som är intressant med ekorren. Det blir inte bara en text, det blir inte bara ord, utan ökar möjligheten att förstå vad vi berättar med att förstärka med bilder. Nu står vi inne på Sjöfartsmuseet Akvariets bibliotek. Här ser vi massor med spännande böcker. Oj, vilka gamla.
Här har vi då en bok som handlar om Finlands fiskar till exempel. Oj. Och vilka bilder. Talets senare hälft med gamla, och det här är fiskarter från Finland. Vad fina de är. Jättefina. Och det här var jättedyra tryck. Och det här var inget som vem som helst kunde, de här kostade en förmögen att köpa. Trycken är ju gjorda också, jag vet inte exakt hur det här är gjort, men här är ju metall till och med på. För att man ska känna silvret i fisken. Och sen när tryckteknikerna blev bättre så kunde ju fler människor se hur arter och så såg ut. Och här är en annan bok som är mycket senare med olika arter i till exempel. Så vad är det för skillnad egentligen mellan ett fotografi och en teckning? Mellan en fotografi och en teckning? Ja, du tänker att man skulle liksom kunna lika väl ha ett fotografi? Ja. Då kan jag säga att i den här till exempel, här kan du se hur man har tecknat upp fjällens olika storlek i förhållande till varandra. Jättelätt att förstå. Och här, då är ju inte allt på fisken med. Utan jag väljer ju ut just de delar som jag tycker är intressanta att visa. Skillnaden på den här lilla fenan här. Hur den ligger i vinkel. Tar jag ett kort så är jag inte säker att jag får fisken precis där jag vill ha den. Och så är det andra aspekter som miljön runt omkring som spelar roll. Här kan jag se exakt, här handlar det bara om fjällen och de här små fenorna. Och det är samma sak som när vi tecknar det vi ser. Vi väljer ju ut det vi tycker är intressant. Tittar jag på havstulpanen till exempel så kanske är det den där lilla handen som kommer ut. Jag vill precis visa hur långa de fingrarna är i förhållande till kroppen. Och så väljer jag precis det. Och det är väl då också när jag gör de små noteringarna som jag ställer mig nya frågor. Varför kommer handen ut precis så? Så skapar jag nya egna frågor när jag ritar. Det låter ju mycket spännande. Ja, det är det.